skottet utifrån och det är målramen. Den tar i ribban, va? Zachrisson skott. Zachrisson igen, spelar fint och det är 2-1. Max Véronneau. Här då för kaptenen av Véronneau med skottet i mål. Max Véronneau skjuter Leksand till 3-1. Jämning. Här kommer Leksand och vilket avslut av Véronneau. Mot gamla klubben, Max Véronneau, 2-0. Ja, bra spelat över mot Roma som försöker lyfta in i mitten. Så är Véronneau där och var i pucken, inte i mål. Returen då, undan. Riktigt nära igen för Leksand. Så spelar man bra igen och då har vi 3-1. Arretter. Oj! Det är 7-2 Leksand. Kämper bra spelat och då kommer Véronneau med bra fart. Véronneau gör det där. Titta på Max Véronneau. Som gör ytterligare ett mycket vackert mål. Hans andra för... Véronneau, Kämper, Véronneau. Och då har han gjort mål igen, Max Véronneau. 6-1 nu. In till Véronneau, Véronneau får stå länge och gör mål. Leksand har vänt. Och boxen blir mindre och mindre. Det är 5-5. Schelin skjuter. Tex av Rosdahl som går ner. Räkning och puckar det i mål till slut. Det gick inte. Det går inte stoppa den offensiven. Tar in utmanar, gör det där skickligt. Och då kommer 3-0 och gissa vem. Max Véronneau, den glödheten. Det är 10:e för säsongen. Kämper får med sig Véronneau. Hittar också passningen för Max Véronneau. Och då är det reducerat. Han kan kontra här. Nu kommer Max Véronneau. Han är helt ren för 1-1. Han sätter den! Han som behåller pucken i offensivzon. Zachrisson på nytt och sen nu kvitterat. Och vem är det som står framför Marcus Högberg? Om inte hela SHLs skytteliga lidare Max Véronneau. Vilken fin passning från Carter Kämper som är 3-0 skrinnar mot det öppna målet och Max Véronneau som kommer att göra mål även fast pucken inte går in så rivs han ner. Max Véronneau och då är det mål. Ja, Max Véronneau vet hur man äter när man får den där ytan att operera. Kovac för Näckeve. Zachrisson som täcker den och så sticker den då åt andra hållet. Max Véronneau och då är det reducerat. Tar den. Lukas Forssell jagar honom. Bra spelat. Här kommer Max Véronneau. I friläge. Véronneau kommer ur fint läge. Men pucken går in ändå. Det händer bara en målskytt. Max Véronneau 2-0 Leksand. Och vilken passning. Här kommer Max Véronneau. Har med sig Kämper. Och så skjuter han i mål. Han är en avslutare i yppersta klass. Max Véronneau får Leksand 42 sekunder in på den andra perioden. Wow! Kato tar avslutet och går i stolpen och pucken ligger för öppet mål. Och det är 4-1 för hemmalaget. Max Véronneau. Nå, titta vilken liten fint. Véronneau tar sig fram till skottläget och så prickar han in sitt 22:a mål den här säsongen. Möjligheten. Roma tittar och så spelar han Véronneau! För den där lilla returen. Max Véronneau kanske svarar. Véronneau! Nästa försöken. Kämper. Och så kommer man nära och det är mål. Véronneau är 2-målsskytt. Och Leksand fortsätter vara hyperväg. Och så vänder det, Jung nu. Och nu är det Véronneau. Véronneau. Ryan Lash öppnar upp en spelvändning. Här kommer Zachrisson på nytt! En gång, två gånger, tre gånger och
Rubin som inte har pucken än så länge. Véronneau! Ja, det är målskytt! Det är SHLs skytteligaledare, mina damer och herrar. Det är på det tidigare. Oj, kolla där! Här kommer han här! Friläge för Max Véronneau för ett Leksandsmål. Véronneau, ja! Han ätar! Avvaktar, avvaktar. Pang, perfekt timing. Jag tittar på avslutet. Lite sås på den. Här kommer spelvän Véronneau, finns centralt. Där kommer Max Véronneau för en kvittering. Jo då! 29:e och det är inte många centimeter kvar. Mål i det läget. Istället är det Zachrisson. Vänder och då kommer han. Véronneau! Han är poängkuggen. Skytteligaledaren. Han är otäckt bra. Åman som är inne med Zachrisson och Véronneau. Det är Véronneau som får den här möjligheten. Max Véronneau! Täckande Måns Forsfjäll och Filip Sandberg är i spel igen. In med pucken för Véronneau! Han behöver inte mycket. Max Véronneau, 3. Den press som Oskarshamn sätter upp. Roma djupt den här gången med sig Véronneau. Vid bortre stolpen spelar istället för Camper. Skottet styrning och här är just det. Killen som alltid nätar mot Oskarshamn. Långa spelet för Max Véronneau. Friläge, han kan avgöra. Han kommer då. Och då smäller det och då är bonuspoängen till Leksand och då har han 34.